vars namn berättar om forna kungar och drottningar. Kung Föle och kung Vide, kung Arne, kung Knut och kung Ebbe. Alla har de sina mer eller mindre glömda gravplatser i landskapet. Haralds hög ligger gömd i skogen. Och i Alingsås, i samma område som Hols gravfält, ligger Rolfs hög. Vem nu denne Rolf var? Om det är graven efter den sagans Rolf som red med 12 kämpar att fria till Torborg, Uppsala kungens dotter. Vägen in till detta Rolfs land, om vi nu får kalla det så, kontrolleras av en gammal försvarsanläggning som fortfarande under fogdetiden var i bruk, då under namnet Stynaborg. Ett perfekt lås för vattenvägen Säveån. Försvarsanläggningar av det här slaget är vanliga. En mycket märklig sådan heter Jarlehus, eller Järnehus. Och den ligger strategiskt vid västra inloppet av det sund som skiljer Kollandsö från fastlandet. Här hittar vi resterna av vårt lands kanske första murade befästningsverk. Idag helt nonchalerat av vetenskapen, fastän hålen i murarna och marken verkligen borde locka till utforskning. Vi stegar upp murarna cirka 50 gånger 75 meter. Imponerande för sin tid. Tiden före och efter Olof Skötkonung. Enligt den lokala traditionen. Platsen stämmer förbluffande väl med Snorre Sturlasons sägner om denne svenske kung som ju, vi vet, lät sig döpas vid Kinnekulle alldeles i närheten. I modell kan borgen sett ut så här. Och det egendomliga, ja, det är järnkedjan som det tidigt talas om. Den spändes rakt över sundet och hindrade genomfart. Än idag heter sundet i sin västra del Järnesundet. Och i sin östra Ullersundet. Kan Torborgs Ulleråker legat här? Den Torborg som ju Rolf red att fria till. Ja, avstånd och annat i den sagan stämmer här bra mycket bättre än vid andra ställen i landet. Om nu Uppsala kungen bodde på Kinnekulles uppland och salar. Jarlehus och järnkedjan tvingade dansken och andra med onda avsikter att segla runt Kollandsö. Och utöver tidsförlusten tvingades fienden blotta sina segel för svenskarna. Riket kunde inte tas med överraskning. Att det här fanns ett rike värt att skydda stod väl helt klart. Vem skulle annars kommit på idén med Jarlehus? Med relativt enkla metoder bör det gå att fastställa ålder på denna märkliga borg i närheten av detta märkliga berg, Kinnekulle. En gång helt omflutet av vatten. När det var vet forskarna för lite om. Om det var i historisk tid. Modellen här visar hur det kan ha sett ut. I vår äldsta lag, Västgötalagen, nämns ulvar från en plats som heter Trälje, som den sjunde i raden av lagmän. Den åttonde var Törner från Kinnekulle. Än idag finns söder och norr om nuvarande Husaby
två gårdar. Den ena heter Sunn Trälje. Den andra Norr Trälje. Lagman Ulvars Trälje måste ha legat någonstans mitt emellan. Och här återfinner vi Flyhov med hällristningar som visar att platsen har anknytning till vatten och skepp. Och det är detta ord, Trälje, som är märkligt. Det används lokalt i landskapet fortfarande och betyder tjuder eller stängsel för kreatur. Gärna sånt som går att rulla ihop. Trälje var kanske en plats där man spärrade av vattendraget på samma sätt som vid Järnehus. Och då trillar en annan polett ner. Träljeborgarna, som det finns flera av i Danmark och Sverige, Trelleborg. De ligger alla vid en vattenväg. Vetenskapsmännen vill ju förklara namnet som trälarnas borg. Som om trälarna nu skulle ha eller ha haft en egen borg. Vikingautställningen i Köpenhamn visade att man spärrade av vattenvägen med detta spjälverk av stockar. Ett trälje. Just utanför en plats som heter Trelleborg eller Träljeborg. Samma ord finns i franskan. Treillage, treillis. Det betyder just spjälverk, spalier, galler. Förmodligen finns det många fler namn som har en mer praktisk betydelse. Som detta med Trollhättan. Här menar man i uppslagsverken att ordet bör härledas till troll och berg. Trollets hetta. Det finns kanske en annan, rakare anledning till att detta naturens eget lås och hinder av vattenvägen till och från Vänern fick sitt namn. Alla som sportfiskar vet ju hur man gör när man trollar. En troller är ett slags drag. Och verbet troll på fornengelska betyder rulla, rulla på stockar. Samma ord som svenskans trilla, tralla. Man rullade eller drog sina båtar förbi fallet, berget, hettan. Ja, men nu är det så att folket här ofta kallar sin stad för Trollhätta. En Trollhättan. Och se, heta med ett T betyder nöd, hinder, dröjsmål. Draghindret alltså. Ja, kanske. För 20 år sedan publicerade en amatörforskare, ingenjör Olof Boman, en artikel i tidningen Trollhättan, där han beskrev sina fynd. Egendomliga dragrännor, släprännor, ut med en dragväg förbi fallen. Bomans upptäckter skulle ju väl bevisa att sjöfarten mellan havet och Vänern tidigt var utvecklad. Men såna här tankar av en folkets man har vetenskapen inte funnit värda att pröva. Man for tidigt västerut, även från det inre av Västergötland. På ömse sidor om staden Southampton i England återfinner man de här namnen, Eling och Bitterna. Ungefär lika långt från varann som där de alltid har legat på Västgötaslätten. Namnlikheten kan knappast vara tillfällig. Strax före andra världskriget upptäcktes i England vid en plats som heter Sutton Hoo ett skepp
är en stor gravhög. Ett skepp större än de kända vikingaskeppen från Gokstad och andra platser. Fynden var oerhört vackra och tillhör nu British Museums finaste skatter. Många böcker har skrivits om Sutton Hoo och författarna gör ideligen jämförelser med Sverige och fynd i Uppland. Men samtidigt påpekar de att kungarna som de vill förknippa med Sutton Hoo sannolikt var göter från trakter nära Vänern och Vättern. Likt sagans Beowulf, också han göt. I Vänersborg bor John Rumenius som förklarar namnet Sutton Hoo på det här viset. Ja, för det första har ju vi klara bevis på den brittiska författaren och historikern Bid, eller Bede som vi kanske säger. Han säger klart och tydligt från att Wulfnäten, det var fyra stycken. Och jag vet inte om det är riktigt han som säger det, men sen kom ju dessa engelsmän som hittade skeppet i Sutton Hoo, som jag tyder på 17 högar på västgötska har varit en gång. Han säger ju bestämt att det är en götisk kung och det är den fjärde i Wulfinga, ett led som är begravd i skeppet. Och allting, dessa fantastiska guldfynd och sånt som jag hittade, tyder på att det kommer från Sverige. Han säger inte från Skandinavien, alltså, utan Sverige. Och med Sverige menar man då den, enligt traditionen, det svenska urhem som finns uppe i Uppland och Mälarlandskapet? Nej då, de säger klart och tydligt ifrån att det är göternas, det är göter. Och även Beowulf, han var också göt, säger dessa engelsmän. Kan det vara så enkelt? Sutton Hoo, 17 högar. Ja, de är 17 till antalet. Vad säger en dialektforskare som Sixten Bengtsson? Var någonstans säger man Sutton och 50? Om något kostar 17 kronor och 50 öre. Jaha. Jo, men det var inte svårt att svara på. Då får vi ge oss väg österut. Bort mot Göta älvområdet. Västerut menar du? Ja, förlåt. Ja, västerut förstås. Västerut, Göta älvområdet. Bort är det mot Bohusläns trakten. Göta älvdalen? Ja, det är vi kanske vid Skepplanda där skeppen en gång landade. Denna plats intressanta förflutna och eventuella samband med England och Beowulf-sagan får vi kanske möjlighet att senare återkomma till i den här serien. Men låt oss nu sluta med att höra vad en svensk historieprofessor har att säga. Det enda jag kan säga är att Sutton Hoo, som ju är verkligen kolossalt väl undersökt och genomsökt, har väldigt klara förbindelser med gravfynden i Uppland, i Vendelområdet. Däremot vad som finns i Västergötland vet vi tyvärr inte, för det är inte utgrävt.